Hej, mitt namn är Martin. Jag kommer från södra Sverige, Skåne mer exakt. Svenskan, skånskan då, med andra ord, betyder allt för mig, för det är där jag kommer ifrån. Det är det språket jag pratar allra bäst, den dialekten då. Jag är halv polack också, så jag pratar polska, mer eller mindre flytande. Och kan ni få ett litet exempel på det? Cześć, nazywam się Martin, jestem ze Szwecji. Mogę mieć trochę szwedzki akcent, ale no, matka mnie dobrze po polsku nauczyła. I jadę od czasu do Polski, ale nigdy tam nie mieszkałem. Polski język dla mnie wszystko znaczy, to samo jak szwedzki, bo to jest język stamtąd, co pochodzę. No i to wszystko. Dziękuję.